Innan jag började plugga till tandsköterska så jobbade jag på ICA och jobbade i delikatessen och i kassan och kände att jag ville göra någonting nytt som inte tog för lång tid. Jag jobbade som läkarsekreterare så jag hade redan den kontakt med patienten, men jag kände att jag saknade någonting. Vad gäller utbildningen, det var jättebra. Vi fick möjlighet att göra lite metodövningar på odontologiska fakultet här i Malmö. Då hade vi tillgång till samma lärare och professor som både tandhygienist och tandläkare har. Ja, jag är jättenöjd och glad över att jag gick den här utbildningen. Jag fick jobb väldigt fort, direkt efter, eller innan examen till och med. Och det som var väldigt bra är att jag kände mig redo direkt. Jag kände mig trygg i det jag gjorde när jag började jobba.